Hallå Vapers. Vi ska köra en recension på en pipa idag. E-pipa, Smoks nya Guardian 3. Riktigt jäkla fräck måste jag säga. Jag har alltid velat ha en schysst e-pipa, men jag fan aldrig hittat någon som riktigt passar mig. Jag har en gammal mekanisk här på bordet någonstans. Den är bara skräp. Och såg jag den här esmokes.se och tagit in där. Den kommer som ett kit. Med hela den här pipan och så tanken här. Det är en TFV4 mikro. Vilket innebär att de vanliga TFV4 spolarna passar inte i den här, utan det är nya spolar. Mikrospolar, precis. Jag kommer inte göra någon fullfjädrad recension av det här, utan det här blir mer typ en first impressions, du vet. Bara för att visa upp jävelskapet. Den går upp till 75 watt. Det är därför jag tog den här, för jag gillar att dra lite högre. Och de piper som finns på marknaden idag är antingen jävligt klena eller mekaniska. Jag vill inte ha någon liten mekanisk pipa egentligen. Men vi börjar lite snabbt och snacka här i alla fall. Det är ju Smok, den har nya programvaran. Deras senaste som de har i Xcube och sånt där har för mig att det var. Temp kan den köra, den kör watt. Jag tror inte den tar titan och... fan är det? Stainless Steel SS. Men templäget i alla fall 0,06 ohm går den ner till. Wattläget 0,1 ohm. Och det är ju fan för lågt för 75 watt känner jag, men hey, whatever, det är väl bra ändå. Vad är det för material han gjort då? Polycarbonat och ABS-plast. Ja. 1 watt till 75 watt, precis. 0,7 volt till 9 volt, det är fan är mig högt. Jag ska visa er lådan snart och se vad den innehåller också. Jag är inte så jävla förtjust i den här tanken som kommer med faktiskt. Mest för att det är en Clearomizer, så jag föredrar Rebuildables. Så när videon är klar kommer jag smälla på en Rebuildable tank på den här. Men vi kommer ju köra den här under videon såklart. Under videons gång. Jag har spolen som satt i från början, kör på halvt öppen. Det är 0,3 ohm spole, 45 watt. Alltså visst, spolarna ger bra smak, men jag hatar det här med Clearomizer så att man måste köra in spolarna och det är bismak i början och fan och allt. Nej, jag tycker inte alls om det. Men om vi säger för att vara en Clearomizer är den faktiskt jävligt grym. Det kan jag ju säga. Mycket bra smak. Helt okej ånga. Som sagt, kör på 45 watt av 75. Alltså vi kan väl dra upp den här lite. Jag ska visa snabbt menyn sen också lite. Eller menyerna. En liten snabb genomgång bara på hur du navigerar den här. Ja, 55,5 watt. Visst, trippel 5. Helt okej. Okay. Ja, för fan. Den ligger så jävla skönt i handen också. Skön som fan är han. Det är lite gubbvarning på den här, men vad fan. Det är så jävla coolt med en pipa. Förresten, som ni kanske ser... Nej, ni kanske inte vet om det. Men drip-tippen, den här som jag har på nu, det är inte den som följer med. Vi kan sätta på den som medföljer. Jag tycker inte om den. Fan, jag är så negativ idag. Vi ska se, vi zoomar in. Jag menar, vi fokuserar. Den har ett sånt här... För helvete, fokus. Den har ett sånt här ställbart luftflöde som jag tycker är helt jävla onödigt på en drip tip. Luften går bara där och sen ser ni, den kommer in, ja, mellan själva glaset och utkanten mot drip tippen där. Jag tycker det är helt jävla onödigt. Men det funkar bra. Vi går igenom snabbt medan jag ändå har den här uppe här innan vi kollar i lådan. Ska vi kolla på menyerna, vi ska bara hitta rätt fokus här. Vi kör där. Som ni ser här har vi första bilden. Vi börjar med 5 klick på knappen här. Då låser du den. 5 klick till. Där låser du upp den. Och så 3 klick. Kommer vi in i första menyn. Och sen trycker du ett. För varje tryck så kommer du till ett nytt val. Där har vi haft alla. Och säger vi att vill jag höja vatten, då håller jag in knappen. Så ser ni här. Watt. Kan jag trycka en gång för att höja, ja, punkt 1 watt. Och sen håller jag in den, då snabbar den på sig såklart snart. Så, blöpp. Och så håller jag den ingenting, bara låter den vara. Då är den klar.
Tre klicken, där sänker vi vatten. Här har vi håller in knappen så ser ni mode. Här kan jag välja temp och watt. Jag vill ha watt, så antingen håller jag in knappen eller så låter den vara. Sen här kommer vi på styrka, hur hårt den ska slå. Max, minimum, soft, normalt eller hårt. Och jag vill ha den på normalt. Så jag håller in knappen när jag är på den eller bara lämnar den. Tre klick igen, nej. Tre klick, tack. Här har vi Bluetooth för att sätta på Bluetooth helt enkelt. Vi gör en round robin. Här har vi en puff counter, hur många puffar vi har tagit på den. Och ni ser ju där. 38 puffar jag har tagit, jag låter knappen vara för jag vill inte rensa det. Så, 1, 2, 3 klick igen. Men 1, 2, 3 sa jag. Men, varför? Varför vill du inte? Så, tack. Puff, här har vi show, det är vad displayen ska visa. Stealth, då är den helt mörk. Simple, då visar den bara lite grann. Jag har inte ens testat det, men förresten, det kan vi göra snabbt medan vi ändå har er här. Där, vi trycker till simple, håller in knappen. Aha, då visar den bara så där. Vatten. Så om vi kör, då visar den hur långa puffar vi tar. Jag vill in i menyn och ändra tillbaks till normalt. Där. Normal, håll in, japp. Sen hade vi en till här tror jag, va? Ja, just det. Oj, fan, jag råkade trycka förbi igen. Där, håller in knappen. Här har vi en timer på hur länge den ska lysa efter man har släppt knappen, antar jag. Ja, nu råkade jag gå in där. Försvinn för fan. Tack. Tre tryck, tack. In på inställningar igen. Nu kommer inte jag ändra något, jag ska bara visa allt där. Det har jag faktiskt ingen aning om. Vi går in och tittar. Screen contrast. Ja, man ställer kontrasten på skärmen. Ja. Okej, då vet vi det. Just. Där är väl hur länge han ska stå innan han... vad ska man säga? Jag antar att det är hur länge han står utan att man rör han tills det att han låser sig själv. Men för helvete vad dum jag är. Där ställer vi in ohm. Låsa ohmen. Där har vi en timer om något slag. Jag tänker inte gå in på den just nu för jag vill inte ändra någonting där. Jag har gjort den då. Nej då. Och... 1, 2, 3, helvete för jag har varit långdraget. Sen här stänger vi av han, men det vill inte jag göra just nu. Så vi bara låter han vara. Och låter han vara lite till. Pupp, kommer vi tillbaks dit. Tillbaks med fokus. Men för helvete, så ja. Vi tar en puff innan vi kollar i lådan. Och jag är fan förvånad över hur bra den här spolen vekar ändå. För den står ju liksom... Ja, har man en, den kan ju inte stå upp så här. Så den ligger ju ner. Nu har jag ett sånt här pipställ från min gamla mekaniska e-pipa. Så jag har ju den ståendes på den så den inte blir helt liggandes. Men jag har försökt att ha en liggandes liksom på backen och den läcker inte eller någonting. Så det är jävligt bra. Jävligt bra. Det funkar jävligt bra den här pipjäveln alltså. Så, vi går in på vad vi får i paketet. Jag ska ställa pipan på mitt ställ som jag tydligen hade upp och ner eller någonting. Vad fan är det för satans musikjävel? Vänta lite. Vi byter bort den. Tack. Så, här har vi loddan han kommer i då. Pipan där. Så vi trycker upp han ur den här. Så. Smock. Baksidan är det bara en stämpel och står vad fan han är tillverkad någonstans. Så, då ser vi här. Ska vi fokusera lite igen. Här har vi ju då det där pipan och tanken ligger när han kommer. Så vi drar upp det. Så där, perfekt. Här har vi instruktionsböcker och grejer. Vi pillar bort dem lite snabbt. Ska vi visa här. Så. Här har vi då instruktionsboken först och främst. Står väl allt du behöver veta om pipan där i. Sen har vi, fan är det här, som ett bevis på att den är original, alltså det är en smock och inte någon jävla klon om man ska säga så. Sen har vi ett batterisäkerhetskort, visar hur batterierna ska se ut eller vad man ska säga. Precis, så du inte stoppar i ett dåligt batteri igen. Och vi lägger bort dem och här i kommer alltså två par sladdar. Vi har, kan börja med att visa dem. Så. Vi har en för USB-kontakt. Så.
USB till dator, USB till pipan. Och den kontakten sitter under batteriet. Jag ska visa er sen. Sen här har vi en skumjävel. En som har skruvat på 510 till USB. Och jag har inte tagit reda på vad den är till för än. Men det får man väl kolla upp själv. Som sagt, jag gör ingen fullfjädrad recension just nu. Här har vi någon liten jäkla grej. Jag har inte en aning om vad fan det där är heller. Faktiskt. Jag har inte kollat på den än. Vi får med, om jag kan styra mig själv via kameran. Nej, det kan jag inte. Hej på mig. Se. Vi får ett vape band med. Det står smock på. Jag tycker de är så jävla töntiga, så använder inte den där ändå. Vi har i här en extra spole som jag tror är på 0,4 ohm. Jag ska kolla. Levereras med. Nej, den var på 0,25. En SS-spole 0,25. Så den här tanken eller pipan störde visst. SS. Precis, SS. För jag tänker fel hela tiden. Jag tänker nickel, men SS. Så den stöder alltså i alla fall nickel, SS och kantal. Men jag vet inte hur det är med titan. Så, och sen har vi ett extra glas där som ni ser. Och det är en förlängning. Ett förlängningsglas. Vi ser, om vi gör så här förresten. Vi kan försöka jämföra lite. Där har vi originalglaset. Och så har vi förlängningsglaset bredvid. Så ni ser där att det är lite längre. Vilket gör att tanken rymmer mer juice. Nu ställer vi tillbaks fokus här. Mm, så ja. Vi ska se vad fan det står här att tanken rymmer. 3,5 ml rymmer den i det här utförandet som den kommer i, så att säga. Den större glasbiten gör att den rymmer 5 ml istället. Och det måste jag fan säga att det är faktiskt riktigt bra. Jaha, det gick mitt pipställ sönder. Fuck that shit. Dynga. Då får jag ha min liggande sen då. Jaja, det var det. Slut på det roliga. Men vi tar någon puff till och sen avslutar vi det här. Mm. Och jag kan definitivt säga, för er som vill ha en e-pipa, så är det här definitivt den ni ska ta. Utan att tveka. Den är riktigt skön i handen. Den känns inte billig. Vi har lite, om ni hör, rassel där. Men det är från knappen. Om jag håller i, bara lägger fingret på knappen och skakar den. Ja, då är det min klocka som rasslar. Vänta. Ingenting. Inget rassel. Den känns väldigt bra i handen, som sagt. Den ligger jävligt skönt, gör den. Den är snygg att kolla på. Jävligt clean. Sleek, kan man säga. Just det, nu skulle jag visa det här jävla USB-hålet här. Men vi har batteriluckan på undersidan och sitter med magneter. Stoppar in den lilla nagel vi har där. Och försöker öppna den här. Den sitter som fan, den här jäveln. Så. Här har vi batteriet alltså. Och för helvete, jag rycker ur det. För er skull. Och det sitter jävligt bra det här också. Riktigt bra kontakt. Så om vi kan se in där. Ja, ni ser ju där under. Där har vi USB-kontakten för att kunna plugga in den i datorn och uppgradera den. När nya uppgraderingar kommer ut. Ny firmware, som man kallar det. På med luckan igen. Ni ser. Så. Jävligt stark magnet. Och nu har jag haft, jag har tänkt inte på det, men jag har haft tanken upp och ner så här nu när jag visade er displayen. Den har inte läckt någonting. Den är fortfarande snustorr runt lufthålen. Jäkligt bra. Ja, just det. Vi kanske ska sätta på den också. Fem klick när man har varit ur med batteriet för att sätta igång den. Nu rörs jag. 59,9 watt kör vi på nu då. Mm. Den här pipan kommer gå åt ganska hårt. Det är förmodligen det enda jag kommer använda när jag är hemma. Bara för att den är så jävla skön att hålla i och jag gillar piper. Like a sir. Nej, den är grym den här pipan. Definitivt något ni ska kolla på. Vi ska se, kittet ligger på 949 spänn hos e-smokes. Och det är som sagt inkluderande pipa. Jag menar pipa inklusive tanken. En Clearomizer. Men för att vara en Clearo, som jag sa, är den jävligt bra. Oj, bling. Det var en first impression på den. Jag är jävligt nöjd, den är grym. Jag älskar den. Vill du ha en e-pipa så köp denna. Det är den enda jag kan rekommendera. Men puss på er. Love ya och vape on.